Vilken fiktiv karaktär är du mest lik? Ja, men då får jag väl gå till min gamla barndomshjältinna då och säga Modesty Blaise. Och hur kommer det märkas av att du är lik henne? Tuff och alltid på de svaga sidan. Och det kommer man märka i din politik också. Det kommer man att märka i min politik utan tvekan. Det är därför jag är i politiken. Annars hade jag kunnat sitta hemma och nöja mig med att ha det ganska gött. Så att, det är därför jag är i politiken. Vi som har resurser, vi som är starka, vi måste också använda vår kraft till att skapa ett jämlikt samhälle där vi tar hand om de som har det sämre förutsättningar. Vilken är det viktigaste fokuset för dig? Är det klimatet eller är det andra frågor som du lyfter nu också? Så de hänger ju ihop. Om man ska ha möjlighet att engagera sig i klimatkrisen och i politik för att stoppa klimatförändringarna så måste man ju samtidigt känna att man har en trygghet i vardagen, att man litar på att skolan fungerar, litar på att sjukvården fungerar. Och jag tror att vi behöver bli mycket tydligare med det, att om vi ska kunna växa, om vi ska kunna få det stöd som krävs för att verkligen göra någonting åt klimatförändringarna, ja, då behöver vi också visa på att vi har politiken för alla de andra områdena. För man har ju faktiskt bara en röst när man går till valurnan på valdagen. Och vi ska visa för väljarna att man tryggt kan lägga den rösten på oss och få både klimatpolitik och annan politik. Ni har ju låga opinionssiffror som det ser ut nu. Hur ska du vända det? Jag hoppas att jag ska få möjlighet att vara ute och prata med väljare nu under 1,5 år fram till valet. Och jag hoppas att just min erfarenhet av att faktiskt bara vara väljare och mamma och sitta med det här vardagspusslet som så många andra gör. Och med den här stora oron för våra framtidsfrågor. Att jag ska kunna nå fram och nå ut och få fler att säga att ja, men här är ett parti som har svar på de frågor som jag sitter hemma och oroar mig för. Och då hoppas jag att vi ska kunna växa mycket inför valet 2022.